Till där du säger. Kom igen nu. Är det
In på mål! Men jobbar vi! Jobbar vi hem! Bra Sara! Har du ett på bordet eller? Kom och veta att andra.
Linda och Mondo och Linda Hån. Var har du? Nej, var hon. Det måste vi göra. Ja, jag ser till dig. Ute i hörnfackan, ge inte det någonting heller. Våga bryta in lite där. Jag passar.
sätt upp den Kajan. Får den. Rulla Malin, rulla. Thank you.
killarna. Kom igen Sara! Det är rätt tänkt Sara. Men vi först andra. Kan ni inte stå och titta på vad hon gör? Vi måste hjälpa hon. Jag känner mig att jag springer hem.
ta bollen bara. Eller backa den då och ta den. Maria, det är bra. Thank you.
Först. Ja, det är bra. Ja, det är bra.
räcker inte. Bra! Nu har vi 8 minuter tjejer. Kom igen med långt eller? Vänta! Tillbaka! Steg till där. Kommer du med rätt till bollen? Ja. Vänster! Vänster! Nej! Vänster! Kom inte så högt upp! Vila! Yes, up there, Shea! Move it, go slide,
Prata fint. Prata. In på målar nu då. Hämta boll där då. Hämta boll där då. Ligger bollar borta. Bra där Amelia, helt rätt, helt rätt. Bra Sara. Yeah, don't look.